Hei tid, så det atter her ved en nødgen parste av Hjertamal. Og vi som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Pedersen som teker seg av å redigere Ljøe, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Hjertamal så for en for å spille Paul, hva ligger til å hjertet der, Paul? Ja, nå har vi veldig gjort noen maksnekt sammen, så. Ja. Og det som særlig er å tale til morgen, så synes jeg at det etter vi nøye gaven, altså. Og særlig at jeg leser her og i fyra Timotheusbrevet og til å lese om det verk som Gud gjør og jeg, altså vi synes nøye gav. Ja. Det er verk, det nøye gav, det ikke virken, så vandrer ikke vi nøye gav. Vandrer ikke nøye gav til noe som vi der, sier han vi Timotheus. Og som var givet der vi hanta, henne eldste, og det vil si at det var større som hanta av nøye gav, men det gav oss så inn hånd vi og i at dette verset vil jeg være vidt til å stå ut her. Så det ser vi alt skilta. Og så det noe avverst her i 3 kapitlen og i 4 brevene, som så, men kan ha stekka vi, og det nettopp til, innenfor til østje her som jeg kjenner meg best ekna igjen. Vi altså nei gavan som det best ekna innenfor helt østje, det det nå. Ja. At til troverst år, og i 4 Timotheusbrevet 3, til troverst år, jeg tror onker etter omsjøvner embet, så det godt versk han hever hovedtid. Og her kommer det til fram. Jeg vet titta sammen som en biskoper, av omsjøvn vi øtlerne, men det heter ikke så løs at det endelig bare her som samlet og innenfor tilrettene. Men dette gjelder til og alt det tryggvann. Du kan mye hver du finner deg. Du finner deg nekva stedene, og du varst ikke at det tryggvann. Nærværen til tvøymon tryggvann, de åpenberer alt og som at dette øynene og tvøymon som har nå sett mer røkt. Og til så hovalet, det handanholdt. Det ikke vi gjøre, jeg kjenner til, og jeg vet alt om det. Nei, til utelukka, det hever vi til innere mennesker gjøre, som Petrus i 3 kapittel, og her vers 3 ut etter, at det dolda mennesker gjørstans. Det mennesker vi noen spek for å stilla anta. Akkurat. Og dolda mennesker gjørstans, vi noen spek for å stilla anta. Og et overgangelig brøye, som god til ekvelig å døre bare. Og til det mennesker som nøyegavan og i okkon atla til at verje om. Ja. Du ser det, da? Ja, jeg vil stå, ja. Ja. Så jeg vet ikke akkurat hva du sier nå til at det Ja, det altså, vi husker kanskje ikke så øyland jeg om det, vi har sjåvan linte til at takke alt personlig, da. Ja, nettopp. Og det jo eisne, men det ikke bare personligt. Nei. Så i samkomman ikke ein limer, altså, Nei. Som man tåsar om likam, ja, men nekver. Nekver limer, ja. Og det fire at öll og alle limener skulle få omsorgen fra himmelen og nær faktisk, da. Akkurat. Og tjøkne likam, ja. Ja. Her slær å si, men bare at alle limer likamsins. Ja. At han høtt, han høver likamsons samkomne, etla. Ja, nettopp, ja. Han høver likamsons. Ja, samkomne. Ja. og i flertall, altså, ja. Det er mye. Hva det Ja. Og til en underfullt vidreatsing, og minkar ikke som tog en fer. Tog altså hver som tog være monteret av vår, altså likamlige, og til gang til gruntar, og til skal ikke være verande her, så spekelig, så medan til gang til gruntar, så hender det her at
Hvor vi sier som er ute. Det er like kanskje mer gang til grunn der. Ja. Så sier han hvor i. Og tog om så utvarstes menneske akkurat gang til grunn der, så enter nødtjast av innvarstes menneske. Derfra det er. Tog trångt akkurat, gang til grunn der, til stokk og til lagt, sier han her i 4. kapittel i 17. Korinthbrev. Ja. Men det virker. Større og større iverflå. Vi har fytling av dårlig. Og nå kommer hit. Vi tar vid hävsta skönliga för jag att vi så inte sätta människa. Till oj likam chat höjmon som ojada. Ja. Akkurat. Och likam är så templet chat höj, ja. Men vi är öll oj till samma. Likam. Ja. Samtidigt som vi är sån människolimer, ja. Och till här inne och i detta fyregångse som det var klart att jag prøvde å vidja en 2 hus, og det var stångt, og vi visste at heser viner, møyner, tar i skjutjer, og så gjør det noen ørenter. Og så var klokkan 3:45, og så kar jeg for på sjukhuset, ja, man vinner som har vært her. Og så, et kvarter åren vidjene tøyene. Så får det, og jeg fann. Och så får det till alla tarviner som lever här uppe ja. Och vi tjejt. Och upplevt det ena. Så skall samma samordning vi. Det är det som är känt och det som är känt. Akkurat. Ja. Och särskilt det så kom till en kvinnorna som ja, jag tror så att jag känt ja, men det är så att det som var här och så kvar är det 10 och typ han blind som blind, så jeg kjenner det bare malen, sier hun. Men to er Paul, og jeg er det. Og så sier hun hvor det er. Så var alt oppe. Jeg fer inn her. Mett opp, ja. Ja. Og det kan ikke beskrivas akkurat det som tar for å være sagt i midtelen. Jeg ser bare livet der, akkurat til likam. Men till livande. Men till livande tog till hötte som ja, han hövor likam såns samkom. Ja. Ja, och jag hukte lika ner och jag har bara omsättningen här förskon här. Här säger han att det är ett satt år. Om en kvar tror efter omsjånar en på 5 år. Ja. Ta det en verkor gärningur som han hever hod till. Ja, en gärningur. Ja. Så det är inte näka, det är inte ett ämbete, alltså som så, här var det är ett ämbete. Är det? Ja, jo, det är så akkurat det, alltså, ja. Vi är ju andesal och likama. Ja. Och han hever vi trunna tidsbygg, vi synner anta, och i okkara anta. Ja. Och det är det evige. Han evige pastoren av okkorna. Han som iveliver att hetta likam gång till grund där och inte affära. Och hans virksame av gjørende, det fer i jakten til nødja mennesker og i okkon. Og det tykker jeg det vet jeg, det er viktig for okkon som tryggvand at skilja det. Tog okkara salarløy og i sønne tjeneste ikke koppla opp på at han andan som bor i okkona. Ja, men så blir det faktisk bare menneskjentligt. Og det kan være godt, og det kan være pent, og det kan være rett og alt. Men det er livet, det er livs tilførselen, som vi så innerlig tro etter og innskjert, og kjenne og smakke til å nære. Det kommer bare tann veien, og jeg til sambandet som ante til ante. Altså hans ante, og i okkar ante, og til okkar ante. Og det som han så innskjer at okkar sal vil fyllt vi tog, og herfra virker så likam. Altså, likam gjør jo bare det som salen fyllt av. Va? Vet du, det er lusttegn, altså. Ja. Det er lusttegn. At du kommer fremmad omgjørelser, og du måste halta det innanfor noen regler som du ikke må bråta.
tog jag att det är inte snacka som du rävriver, men du släpper. Jag vet inte hese. Och det är känt och okänt. Ja? Och så kan jag ta dömer från till en liv med någon av Kristi lika. Men jag kände inte. Och spurte mig in och det center och så märkte jag att det som personer känner mig akkurat. Är det väl? Men jag kände inte person. Och så fortäller det som personen för mig om sitt liv och om syne. Och räknar vi vet allt det. Och så fick jag veta på den maten att han räknar vi, att hon räknar vi att jag visste allt det. Men jag visste inte allt det. Men så väl kände hon med. Att hon helt att jag kände henne lika väl. Ja, akkurat. Ja. Som hon gav uttryck för det. Ja. Och hade en något dyra bart. Vad gör du då? Ta vår och bötten och vattnabötten och sviabötten och imes en och Jesus som hon vill invåga mig i. Ja. Så, inte bara känna dig, men tillstander och så framvis. Ja. Ja. Det är han fällskapren, det samfället som vi som människor alla är tilläst, ja. Ja, tog gärningren eller värste i gångt. Så nu är det, nu kører det, som vi pleier å si. Ja. Nu rikker det. Det fungerer. Jeg har nog fortalt det til om en middeldel. Han vet ikke at han var vaksen og færen, og han og kona var ensamhet. Det ble jeg som vet ikke det. Og jeg har gått samband med det antallet og alt. Og så kunne jeg fortelle meg om hvordan Herren brukte seg å løse problemer til om personene. Fortalte jeg meg om Samuel Torstensson, og han jo snøresvirke. Jeg finner han så fina maskiner i Tyskland, som kunne gjøre det her. Tavle som toknar og tekst innat. Og da tyskere sette han opp, da fikk han ikke rigga. Ta på den dig. Så sender han på efter min vinn. Meinar. Meinar kommer, og han sier tentra. Så ganger han rundt, og stekka. Stettler han her. Tentra atter. Ta takna i, og Allt fungerar. Allt fungerar. Bara vi. Jag lägger mest till att allt var glömt. Ja, särskilt. Och så får han, och så går det. Ja, det är det. Ja. Och vad ska, alltså, vi tar ofta linte till, jag också flera om att vi tar ofta linte till att också om det är nöjgaver, eller så är det bara innanför det andaliga. Nej. Det är andaliga gaver, men det är alla in utav fysiska världen. Ja, in till att göra det där. Hela göra det där. Nu har det ett avstickare, säger han i tidsbrand. Och enten är det av ett lov. Så tar det inte på enda maten som det är. Så vi kanske byta den näck mer upp och tymlet och andalest, alltså, men meningen är att det tymliga ska faktiskt vara välsigna i jagen till andaliga och jakom. Ja, så till tandvägen till andra kontakt hos eisen först vi är, ja. Hvis du bara också om det ögna ett innanför det vara det så som han är eller tejer men inte det allmäntliga det kan man göra det man kan. Ja, akkurat. Men på att det också till tanken. Till allt. Ja. Till alla tarvar som höra till lika. Och tøy blev akkurat daglig arbete, tøymlig arbete. Det är under som samma, man kan säga under samma rujtno, under Guds rujtje, och ju vi att vi är här. Självan. Ta germonen, och akkurat som han säger vet det här, att han brukte det här till att hjälpa öron vid tarra tropläken, ja. Och hade vi ju rent praktiskt, men det var signelse för sammal. Det var en tjänst. En tjänst, ja. En tjänst, ja. Och det har löst öjliga problem för som att leverera det. Och här kommer över och han bara löst det.
Annars är det fungera. Och kanske en nämntor klarar det i färgen. Ja. Och han var i färgen. Det var samma ställe. Akkurat. Vi där döm i Eisen vi kan gå av in i Räkva. Ja. Det var en trubbelage via en aggregat i Chasev. Vi Kölling och det kom Eisen i Tyskland. Och det är Eisen i Tyskland jag hade skulle finnas det i Orta. Men det finns i Orta. Och Räkva var ju känt för arbeta vid Kölling. Så det blev sendt både Räkva. Han fortalte meg det ena dagen til jeg var i Vidtjeien, og så sier han i morgen, så færger sover hitje på det. Så neste vi var i Vidtjeien, sier han, Jokos Tjekk, jo, han hei bitet bestilt noen deiler, og til det kom, så skulle han komme sår etter. Og til deilene kom, han for sår, og så fungerer det da. At det er det. Ja. Altså, jeg mener, vi tilværer han her av gjørende, tjokk og menneskene, det er en halt. For han som ikke eier det avgjør løyve, så høves innehaldet, det mangler det. Det er så løst det er. Jeg spør her og i tilværende, og ikke minst ta og i dette her løyve er færre, ja. Det er bare det som iverlever tjåkon og jokkon, det er avgjør løyve som bor i jokkon. Og det er altså, det som vi suttjer i åpenberingsene, vi tar vi inn i at det fyrre, men suttjer det som vi lade opp fyrre, hva det ligger fyrre fremme, det er jo bare så størst og så fantastisk at det dekker så redan ikke mer enn det som okkara hodtak av himmelen er ofte nere. Og vi do også et løymyndig hva himmelen er, men den himmelska framtøyen er underfull. Ja. Det er hva den er. Hon är rättliga underfot och på en måte spännande jag vet vad. Ja. Det vad det är alltså. Kosta hatta så här och här var stå och så nämnde jag onkel vers här skriva med det in och ta gå så in här. Det han säger att det här och för att de måste spela 6-3 at gonger anker vi fremmandare lærer og helter seg ikke til om de kommer da. Heil nåmo, eller heil næmo år Herre okra Jesu Krist og lærerne og i samsfæra av godsatt. Akkurat. Altså. Og dette løyer okken så inn og til at det bæra og i kærløyga at vi kunne være sannløykende trygg. Ja. Og ikke annet. Og så heter det her øsne og 6-8 hinnom vannhøyl og kjettling eventyren for at det måtte bare få seg. Og så sier han kvøy skal du siast ontan. Og så sier han smør ven til helter til godsatt. Ja. At det er. Og godsatt er viringar øtte, det er ikke noe vi rassla gjøre. Det er det mest intima å gjøre og jakken. Vi han som har alt og alt i himmelige å gjøre. Ja. Det er så innstantant at så sier han, Øystein Ærestand, og til her 4-8 for at det måtte bra, han sier, dette vi hangt med nok snakk oi i søsten, og Markon ta montiver for søgner til fysioterapeuten her ute i Ronnavøk. Og jeg ringte til han, og jeg visste jeg får ikke møte opp for en nesten togjen var færen. Han sier, kom bare. Jeg skal ordne. Og han gjør det tøyst. Og da jeg kom ut, så sett han med over som skulle hatt han med halvandet tøy med at han var her som er. Da skulle han ha vært til evig. Så måtte han det være om. Altså. Ja, på andre akkurat, ja. Så tjekk alt opp. Og så tjekk alt opp, og lykke vel. Altså. Det han var liver, han skulle være liver, det var liver, og han tok bare med først. Og her kommer øysen her inn, altså, hin likanlige venningen er nyttelig løyte, men godsøtten er nyttelig til alt. Og hever lyftet. Bæg for løyve nå og fire hitt og kjem. Ja, akkurat. Ja, så løst. Her bæg. Ja, bæg nå og ta. Og jeg har også tås av hentan her fysioterapeuten. Han er
Han nu masserar med böjnen i ett nera pasten nu i nekvar sen. Han sitter sen 2011 halt. Ena från vikna. Han är chaufför eller så. Och är passant att det är som ger att det kan fungera än. Och jag vet inte om det är bättre att få mer. Och så regnar jag att vara viskarna och komma ut och köra bil och gänka och komma här som jag känner Herren vill jag ska komma. Och så känner jag att det är kvalitet kommer och nu är det som möte, jag ska ha bönamöte. Och så var sikna bönamöte färra till och så har vi chattarna i samband med bönamöte och så har jag kommit till hos midnattna och sova och tog försväva med alltså i morgon. Tog att det är en versk alltså. Det är en gärningur som du gånger in till. Och nu säger jag att det är inte ett ämbete, självand är det mot ämbete, men det verkar inte att han är liv ut. Man kan säga det är inte bara en titel. Da? Nej, inte en titel. Och vi kan färda kvar ner och ta lagra plan i här och säga att är du bilförare, ja? Jag sitter här, jag måste säga, löt ner det inte, nu sitter jag här inne i Söltafyr, ja. Men jag har rätt till att köra bil, och jag kör bil ofta, men alltså, när är man bilförare, ja? Eller chipsförare, ja? Ja, akkurat. Alltså, du kan ta papyrerna på. Jag minns en person som stommar öjlan här, som tar körkorset, vi kommer att vara nog så, allt, ja, till tea, inte helt ung. Körde ångat bil 18 år, finns ju körkort. Hva nytta så kørekort, ja. Eller hva gagna til, ja. Og til det samme vi er embed noen her, altså. Vi kan hava eia heite og hava papyrene i ordene, men vi har det ikke brukt. Vi er altså, titlen ikke brukt til det som atler til, så titlen i seg selv ikke vært. Han kan godt omværes hvis han annars vil brukt det. Til at man er ombord, ja. Og Abraham var 95 år stendet der i første medspråk. Da vet jeg Herren han. Og Herren sier vi han, liv for i år som møyne, sier han. Han 95 år. Og vi er avlastende. Ja. Og til ofte hatt det som jeg slett ikke vet, jeg leser til brøven. Han sier her, for at det måtte være 3-2, ja. Du skal omkjønne med over, altså. Nu är det möjligt, alltså. Personligt. Det är personligt ute, ja. Ja. Vara avlastande. Och istället ofta vi har det här uttryck, alltså. Abraham, liv för jag som minne. Kvoi, så tar vi det avlastande. Det blir stilla liv för jag som herrans. Utan att vi är avlastande. Och som är människor, är det mitt en annan människa. Alltså att det är sort ontor. Men kvar säger det att det är alltid så alldeles. Det kan ingen säga. Men jag ska nog klara det. Det är inte du som klarar det. Du lever för jag som ansvarar. Och det han ger till här är över avlastande. Ja. Du är avlastande för honom. Och han får ånga till att lasta det efter. Men han blir det. Också med detta. Säger han här och inte motsbraunen för det. Och som heter liv i hässon, så framgång kan vara ödlen åpenbar. Ja, nästan alltså, så personligt är det som vi är undergivna. Ja. Och jag kan kalla. Och vi tar sanningen här som är man kan vänta åter till för mig själva. Han säger till tojne kattle, glädjesal. Och kvoi du god skal djeva til her, så vissa vi om himmelen, som var så langt her. Og det er så. Ja, akkurat, ja. Nettopp det. Nu nevnte jeg jo an om at det her vi er et embete, og at hvis man kjører ut og tar dem vi er bilfører, ikke kører biler. Men det er et som ikke brøytes, og han ser kvært. Og det tar man i baden. Altså, det baden av foreldrene kommer, og det kommer alltid å være. Og vi er bøtten av åker himmelska pappa. Og det kommer det alltid å være. Og han ser kvært. Men det er ikke det som han tåser om her. Nå tåser han om det som
vi som hans arbeid og som nødskapningar ut inne her, altså i som versen som da. Og her det, her blev det for så vidt personlig, og så det ikke hett her oppe. Men det ikke bare atlet til min personlige. Det altså, det atlet til at andre kan gjøre det, akkurat som greinene som ber avvokst. Hvor det som skal gjøre avvoksten av greinene som ber avvokst? Til henne. Og hvor gjør det vi ber avvokst? Det så akkurat det. Det nettopp liv for Asien min, ja. Ja. Det är otroligt kvart och jag det väl alltså man kan se att gott då väl också och planlägga att att kan man nästan se. Det han är det. Han är fullkommen. Han är fullkommen. Ja. Och så bor han i Jokon. Och även låta vi till han att göra det att folkna vilja och viska att gå och vilja så innan ja. Hva kan så ikke spørres på sjur? Det noe som spenningen, og altså, hva vil du nå? Og i øynene sløyken omkjønner empati, etter en sånn verset. Her det øyne spennende. Hva kan du at han for her? Just kvalitet av bønnemøtten, så hei den kvinnan som börjar i hon. Hon har ju något citat om Abraham att Abraham spyr Herren alltså så sent mig i land att bekvoj och till en främmande land och jag är inte ute i kvoj till första så att det så och för kvar affär och i hans spårning om kvoj och särskilt att han spyr kvoj gavst du mer än du lovar med en son och så gavst du mer han och kvoj ska jag för att affran som ett bränne av till toin då för det så att det så han lukar en checkan vi har snöjsar att god kunde gå rösa upp att visst det hänt och han får och god stäcka i handen i han skulle göra det som han var by. Han tatt sig ett otroligt långt mål. Och vet väl inte sagt det att det hade barbariskt, va? Men han var god till löjen i öll. Och tog öjter han troar färger och alltså han han som präckvar i att det blir tid att lyta god till öll. Öjsne tar han kräver allt. Och så tar mynten som det är av att god gav sin egna son. Och det är han fyra också. Men öjsne vi tog för att han skulle leva i alla rävar och vi skulle leva i honom. Ja, det här vi tror färger. Alltså vi vet akkurat första föräldrar var ju Adam och Eva. Och härifrån var det naturliga människor räkna. Men det naturliga människor var faktiskt räkna från Abraham. Det var räkna från Abraham? Ja. Ja. Tog att han tror gode. Ja, öjna tog att han tror gode. Alltså. Och det är något som vi också säger om samband vi har här, det som präckvar att åkara lov ständer in fyra tog som vi gör. Så ser han här och det är alltid varit mer nog så rannsakande att läsa det här för att det måste vara 3-2 och man ska helst skammas för att läsa det. Då han säger, du ska omkjöna med att vara avlastande att läsa. Med vår ögnar kvinnor og orverken, frahaltande, høveskor, gestabløyer, forefri å lære ånder. Ikke drikke med over, ikke bare det med over, men miltor, ikke klantor samer, ikke peningagjarner. Han skal standa vel for sin egne huse, det var lojen bøten i øtlån siprøye. Då var han ikke standa for sin egne huse. Hvordan kan han ta av vøytan, utkjemmer etter, samkommet gods, omskjøl. Og så skal han ikke være nødvendig i tunne, for at han skal ikke være opplåster og fattla under det omgjøvelsens. Og han skal løsne av å gave en vitsbord fra tøymen utenfor og for at han skal ikke være håavor og fattla i snarere gjøvelsens. At det øyler han sækende. Ja. Og
och hej ofta hov och det tar det första tojen att ta det här. Farma sig mera. Jag men hade det omöjligt alltså. Inte det omöjligt gott så. Inte. Det är inte omöjligt gott. Och så det är inte bara få hjälp där vi färdig ut i tjänsten. Det är inte att finna nöje till hjälp i rättare tog, ja. Akkurat, ja. Och allt det här som hatter inte skriva efter i Bibeln är i sig själv en hjälpsam. Alltså, han hever till och isär att han ger det över tid. Och han enda ger det att han den här länka rättsan av egenlökon som är god om ett av dyra bär. Det är till att hon inte bäg till han nämner det här vad man inte ska ta man ska. Att han ger det att det blir till. Och inte är. Då är omgått att klara att iverhelt i allt det här. Nej. Det var det att det är människa det är omöjligt alltså. Att det han säger han ska inte vara nutcher ut trunna. Ja. Och ta kötta huxa heter här att en person som inte är nutcher ut trunna har upplevt bäj upp och ner turar och har funnit ut trunna till att han är trofastare och i tog trofesten funnit det att det är inte mycket trofest som täller men han sa det. Det hade så omedelig knutt att det här nutcha äviga antaliga löven som bor i och vi hela antarna. Det pass. Och vi släpper inte utan om det. Det är alltså det är öla störst åra bruka men det blir till låter hvis det ikke knutt at andans løvene som bor i åkene. Tog tåsa Paulus om at tåsa, han fikk ikke tåsa vittikon som vi andali, men bare som vi holdtlig, sier han i 4 Korinter i alt det. Og jeg kan lukka teka, kanskje lukka lese sin ord her, tog at han forklarer det faktisk øyla godt, og det er så vent atter og atter, det at det her hever vi samfellet å gjøre, og samfellet bestemt ikke bare en person. Det bestemt flere personer. Han sier her fra første vers i kapittel 3, at jeg brøver fikk ikke tale vittikken som vi andalig, men best som vi holdlig, som vi nøyføyngar og i Kristus. Mjølke gav til å drekke, mat gav til å ikke, til tålte det ikke enn, ja, til tålte det ikke nå helter. Tid er holdlig enn. Og så får han i holdt vi å si hvor han sier det til det. Tog sier han, tog ta i øvund og træta tikkere middelen. Tid ta ikke holdlig og bedre til å et som menneske vån. Og så kommer han til at det som vi faktisk kjenner alt for vel til, og ofte bare godtaker som at men så det bare. Og til det partakjenslene. Ta i en sier, Paulsamauer, en annan Paulsamauer. Tid ta ikke menneske. Tog spyr han, hva ta Apollos, og hva Paulus? Jo, det tjenere som tid kom til Sikvi. Og det etter som Herren gav en og kvarjon. Planta jeg, Apollos vattnet, men god gav vokst. Og det sånn her sammenhenger her som så omedelig viktigere. Ja, helt en standard. Ja. Og det her som vi alltid renner noen i, det samband vi andre mennesker. Det som rundt om okkene. Altså, finner vi fri av være bare fire okken selv, og så må velge kanskje til å løyve. Men det ikke løyv. Det ikke samfellet uttøy, og vi atlei til fellesskap. Først og fremst vi han, men så sannelig eisende vi hver annan. Så jeg minnes Steinar for ta i en bruk for gjesten her. Og kjenter mer opplysning om hva det er som tog nå akkurat ut hos om. Han som viskar ui åkken, og fær åkken, bæg og vilje viskat som ikke av vilja. Så var det en som taler, jeg kan ikke minnes hva det er, men han sier om at det i Jesus braun troi. Og det dette her uttrykk, han tåsar om.
Han säger tvärför i öron kapitlet att han bort knö för färgen. Och 17 för från 14 vers. Tog till bort knö mun för färgen. Och så säger han, från honom hever allt som färger öjter i himliga gör namnsöjt. Allt som färger öjter. Och det må vi vara omätliga tacksamma för. Så säger han att han, och nu kommer det till, hur kan det bli en verelöjt? Att det så som vi läser till dem så i förrätt till Mosbra. Vi omkänner en bät nu. Så säger han, att han etter rujtjedøme dörtar skynar skal djeva tikkum, at hit vi anta hans styrkjast vi kraft og innvarstes menneska tikkara. At Kristus vi trønne skal byggva og gjørston tikkara. Ja, men borste vi ikke som her, etla skal det komme byggva, altså, nei, sier med avren. Men jeg tenkte å si at det for meg sjølvana, det mest är att han ska känna sig hemma. Och i sin egna hus. Ja, han ska känna sig hemma i sin egna hus. Ja. Ja, det här. Så är det rätt spännande. Det han fortsätter och säger att här att det rådfäst och grundfäst kärleka kunde vi öllon hinnon höjlov och vara menta fäta. Hvor brötten, långt, en dubten och hatten ner. Och känna kärleka Kristus som står upp om allan kunskap. För att det kunde vara fyllt vid allar fyllningods. Och så ändrar han efter vi och säger, men honom som äntrar gör mer än allt. Läggt ut om det och vi vid begädla skilja efter kraften som ojakom virkar. Hon var dårt i samkomna. Och i Kristi Jesu. Jag kan alla tojer och allt och alla räver. Och det är otroligt alltså. Att det skete tingen väl på plats. Ja. Och kunde vi tvära att säga god, ja men alltså, är jag skavlat här. Han har fått mig till det. Jag har nettopp till det här. Akkurat, ja. Ska det skammas vid det? Nej. Och ösnet är uttrycket som vi kanske väcker vi har brukat. Paulus säger till att tid tid älskar till flertalet. To älskar jag till kvinnorna. Och tid älskar till männen. För ska man aldrig höra att här bändingarna alla. Ja. Och det är så helt otroliga personliga. Men väckna Herren. Det har vi sagt. Det är inte Paulus eller Johannes som inte såna väckna säger detta. Men han säger det väckna allt det tryckvande. Det älskar jag. Och han sitter väckna allt to älskar jag. Och han sitter väckna allt det älskar jag. Och till här och i tankärlagen trövs. Han trövs inte i att to första brukan som om är att to är så bättre än en annan. Slett. Jo, ja, jag vet inte om det var inne att du syster där, men Filippe Brand 2. Men jag var till samband vi Nudja Sattmalan, så var jag inne här i morgon i Filippe Brand 2, som vi ofta har nämnt. Og her i vers 12 sier han, en så tid til elska og må inn i alt har vært lojen, så arbeid ikke best som tar i hver tjatikon, men oppa til nekv meir nu, ikke tjatikon, vi øtta og bivan oppa frels og tikkara. Og jeg har taket her, jeg sender fram tøy, av tvei grunton. Tøy at en vi mennesker som jeg les om at her, rekte øyla godt og just ned, tøy at det nekv som få ötta av att läsa detta. Tror jag vill arbeta upp på ötta och bivan och på frälsökare. Men så säger det här där vi mäster till ett sånt program som att det är allt jag bibelfälla i hever lät jag kunna bruka. Så säger han det här att det är inte det personliga. Det är inte den personliga frälsan. Tror alla äraste här som den personliga frälsan vid området är det Herrens verk. Det som han menar vi her, det nettopp fellesskapen.
Och så visar han till allt det som man har sagt fram och undan som så omätliga välkänt att något amen i Kristus, något tröstkärlegans, något samfälla andans, något hjärtans gösk och myskon. Vad så? Jo, så ger glädje mina fullkomna att tid semja stickar av mittlen. Här var samma kärlega som sal, som troan, och inte gärna strusjova. Eller troan att tomar är, och så vi är, ja. Och till handa frälsan som på tal, att vi samma noa en i handa tillstånd här som han säger, omtalar här, och i halta var senast där vi hade fram i eisen, men och i ötlom tog han så eisen om att det är samma sinnaliga vi är utikon, alltså. Han är samma troanen eisen efter att det skal være frier og semja og kærleitje og i middelen og spød. Nu minner det med at det bare som lærte sammen, og det ble så ulike av vinner, andre var ikke tryggvande, og ganske motsatt, altså, bare møter, og hin var tryggvande. Og tar finner bare tjonanfellet, tar finner bare bøtten, tar finner bare familie, og tar kommer arbeid sammen, større arbeidsplass. Og bare var lykka donali. Jeg hadde fortalt dette, eller sagt dette før. Så så var det bare 8 etter, at det var hakst. Det som lærersvenner snakket om, men det vil si, Jesus, hvor skulle råkna være hakst? Ja. Og han spurte at dette kom til livs. Hva var det til tås om av vennen? Det var ikke å si det. Och så förklarar han till han var han som var. Ja. Tjänaren kött. Nettopp. Så kommer stjåren och kallar han in och säger jag vill också inte komma på var och tacka för det är fantastiskt. Men i halt det att tryck sinnale är bättre ägna till att. Ser vi inte tryckvande? Ja. Ja. Så jag så tycker han på öligt la vi. Han säger nu har vi och nu kommer in att det är praktiska. Som du nämnde. Ja. Andaliga, praktiska. Han säger vi hämtar stjåran. Har stjåran vill jag till lätta vara vi att ställa mig in till. Ja men alltså ska ju inte ätla. Nej, säger han, det är släkt det. Det är att är en tryggvand. Och han är inte. Och allt mot lov, alla akkurat känskaper. Vi känner ut på att det är tanton. Ja, alla tøyina byfyrarna, alla tøyina vilja att han kunde komma och känna Jesus som personliga frälsare. Så säger han, jag får be dig om att sätta han. Fram om mig. Tøy. Jeg vant ikke han klarer at det blir hakker enn han. Vi tar alt over lukk. Vi tog tilstand han røy nu, og kanskje skal det lukkast at han kommer. Men ting skulle ikke nevne noe til at byen først. Altså han gjør det fullstendig. Og på en eller annen måte at han var setter, og han var så helt utrolig glad over, altså. Fick han vita att det var vinnarkastar som gjort. Han kom till Han kunde inte stanna hoxa sig till. Han är aldrig klar att just det som han var. Och ta så han att han åtte det som är störst. Ja. Och hade samma sinnalej. Hade samma sinnalej som du läser som var i Kristi Jesus. Ja. Och tappar till och vi har som praktiken om att nå så höga mål som har lite ögon bästa vinen så att säga. Lät han komma högst fyra att han skulle. Akkurat, ja. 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 Det är och hade här Louis för Asjon Hansar som du nämnde Jan och Abraham. Ja. Det är så akkurat det här. För är det högsta och i livet tjockarna. Är det att nå högsta tinton här. Och kvar som öde och kvart här så ska vara. Ettla ekonomiskt högsta tintar. Ja. Nej, det är inte. Det är inte högsta livet tjock. Nej. Han är
Jag möter en nekva gåva viner. Halt det möter en nekva. Och kända slätt. Inte inte navn. Och nu vi heter vi framme vid snära blå ryk på Facebook och allt det där. Så skriver en av som viner till mig och han känner mig inte. Jag känner han inte. Jag vet inte hur han är och så framvägs. Och han ville så gärna, han räknade inte vid att det var en rycke med år. Och det har han pura rätt i. Jag har ångan till något pengar. Allt hade han, lyckat nu är 5 år. Så nu är allt lyckas som plant. Och innan vägen. Och han säger till att han kunde göra det att det fick så sån ägg. Jag klarar sig inte att tanka. Och så skriver jag det till han och säger till vi han att jag har allt mot liv så alla som vi levde nu och jag ångan till att tro efter rydstånd. Och Herren har lagt mig så tryggt i jöknen. Att det kunde inte vara bättre. Och ångan till att stanna skamma. Och så säger vi han att jag vill inte, är otroligt beundret det fyra till en omsorgan. Men jag kan bara inte bruka det. Nu är så gammal. Tog att det är ju en värsta som inte har vi haft att göra. Och spurte han om han ville ta det ett lopp. Att det tackar en nöj. Alltså han purast. Ontreist. Jag har kört från att så igen. Nej, men tanke var gå ut honom, va? Ja, öliga gå tanke. Ja, till akkurat det. Och jag nämner det bara här, till möjligt han också lustar. Jag har alltid inte han var för en kort, alltid inte, men till möjligt han också lustar. Ja. Och allmäntliga gå tanke. Ja. Välmöjt. Jag kommer ihåg om att du nämner att det här är tja Asaf, allt det är som tror jag fjärsa. Kvann har vi himlen. Och ta tur små in. Akkurat. Så är ju onkeln efter hjörna. Nej. Han gör det. Ja. Alltså, hvis jag nu fick flera miljoner, jag då släcks också det. Jag är brott, jag är blivit brott. Jag är släcks världen som med. Nej, inte det samma. Jag är rädd att det. Jag är släcks klarat det. Nej. Då jag vill vara här som Herren vill ha Abraham att vara, som tror färg. Ja. Så här är inte jag missomna Paul Nökron alltså jag må bara säga akkurat som du. Jag följde så lösne att faktiskt kan vara en bira till time som är här. Att eja nekva. Tui att sturan blir större. Ja. Och ett att säga att som jag också om och läser det lyfte som Jesus gäver. Ta han säger här, söker fyrst rydgods och rättvis hansara, så skall allt hetta vara givet till en omframt. Och ta här han tar om mat och kläder och sturan och allt det. Som mer viskar det hämtar vi in som nu ska läsa för det. Ett lockon. Til Efsbrev 4:8. I amene til kontoi fengen og i herramom. Fengen. At liv var kattlen og vertja, som det var kattla vi. Det er ikke en reklama for meg, men det er en kærløs erklæring til herra, som øyer meg, og har kjøpt meg. Og som at det var kommet til trykk, var han kjørte mot likan til tempelhøylig antans. Altså, hoksa det. Og han sier, vi ætlån emjugløyka og spekfor vi lengt med vi jo, så tid og kærløyka ombera kvart anna, og letja til kun øyna vi av vera verandi i øynløyka antans, og i bante friarens, øyt likan og øyn ante, og en som tid kalla til øyna vevn i kattetikkara, øyn harre, øyn trygg, øyn daupor, øyn god fægir aldra, som iver ötlån, vi ötlån og i ötlån. Og så kommer det til her. Og dette var det som kom til framfyrir meg nå, fyrir i hese sendingene, men så mistet det vekk, men nå kvaktet det ut at vi tog så du sier.
Och så säger han, men kvarjon øynstøkon av okkon, var nøyen given etter male, gav og Kristus er. Etter male. Akkurat, ja. Han er jo tilmålt. Ja. Tøy sier skriften, han får opp av hattene for det fengar bostor, og gav mennesken gaver. Og hes i år, han får opp, kvært til annen at han først får nyer innan lakropasta gjerrerna. Hva får han til? Han som nyer får, røystent han som oppfår, iver atlar himlar, for at han kunne fytla alt. Og så kommer det som jeg skal enda vi her, jeg var ikke om tog inn i ferien, det var ikke. Og han gav okko nekrar til apostlar, nekrar til profeter, nekrar til evangelister, nekrar til hirar og lærare og tilkvært. Fyrir at henne i høyløvo skulle være gjort fullkommen til tjenesteversk, likam med Kristus til oppbygging inntil, vid vinna fram til å være 8 trunne av sånn gods, og kunnskapen om han, og til å være fullvaksen venn, til vakstrarmarsk fytlingar Kristus. Ja, hadde det. Altså, det er så størst. Ja. Det dämrar i firmar i morgon, men så får det vekk, og så dämrar det 8 firmar, tar vi börja, og så får det vekk. Og nu kom det. Ja. Att det personliga, och öll, och det personliga, och kvart är det här tid. Ja, nettopp. Hette mal. Ja. Jag har sett att mal. Han har sett mal. Och jag beundrar han för det. Att han ska. Ja. Det var just det så att det mål. Ja. Det är så störst och dyrbart att och det är så viktigt för okra liv att vi hettar. Och att hette det som vi virusmäta. Och som är okra liv ja. Och jag bara hur säga att nu säger Jan om att ta som det här vi pengar och det. Till och nämnt ju det som äger här näck för pengarna och ha större sorger och stora andra sorter. Till självande är det ångande gott att mangla pengar. Det är en kejlig tillstånd. Men pengar i sig själva är inte luckarna. Det är inte luckan. Att mangla pengar är inte gott. Vad är så att göra? Jo, det är att göra som Asa säger här. Att låta Herren vara lotdockare. Han är lotro. Han är lot och låta han vara det. Och så upplever hur så Jadlan fällt ju vi. Ja. Ta det jag kom här till. Ja, så ger han talarsen och ta det för här kanske det väl i bakklass. Nej, så letar han upp. Han letar atlar och han letar upp. Akkurat som skrivas den. Ja. Han häver sina vägar som är fullkomliga och draknliga för en enkel dag. Fullkomliga. Och vi kan vara vittne till det själva. Bei jag själv och inte öron har andra sia hur så Herren häver lagt och hur han lejer i jöknen allt detta praktiska isen, ja. Ja. Det är så störst och enastandande. Men detta här att så skulle vi ta inte långt över bad och låta kon kasta och reka här och här av kvar lärdomsvinter tölt eller lumpa av snild och människan vi svika brökton vittlenar nej sannleikan och trygg. Ja, kämt. Och i kärleka. Ja. Skulle vi av atlan hatt vaksa upp till hansara som hötta. Kristus. Och låt mig ta den nästa vers här. Att ja. Så utifrån honom blir allt lika med sammanbundet. Ja. Och nu tar han om det som vi har framme, ja. Det är nutja människa som viskar i mitten. Atlastan. Ja. Ja, Atlastan. Ja. Och till han som färd att fungera. Det personliga måste vara kommen här till att du ska vara ögon av tajmon ska få ett viska. Alltså som han brukar. Hetta lika med sin och nu. Alltså då släcker jag ta ordentligt tanken. Då han är så stor och han är så underfotlar. Men det då vi och ljusen är tog att lösa han av och ta fram det som onkel kan skaffa med han kom pengar. Till en realliger med i hon. Så är svårt. Ja. Twits. Så är det ju skift han hade chat där om vi när helt an. Ja.
Allit är färre. Allit är färre och to bröjtes. Ett nytt svikaligt allit kommer in då. Jag tror inte, Abraham var ryka med. Ja. Och han lät han öjen ägg. Men det är inte akkurat det som är här det. Och det klarar det. Men är inte klarat. Nej. Han säger det här, men god som vurs och skankt jo i var spikar list och nej. Så tar vi de stottat tog i. Glömt att vi är en väg och så säger han höjn, signa i höjn. Var signa i himmel höjn. Histär och Jesus till dröjer nu var signa i himmel höjn. Det är en stantan det. Ja. Kan lukka bara enda vi versen som var i halt vi an. Ut fra honom var at lika med sammanbundet og sammanknytt. Vi kvarjon bandet og i handjøver, og såleis veksta vaksen som lika til kvært, til oppbygging og i kærleika. Ja. Alt etter tarviskan og i tilmålt kvarjon parste fire seg. Og så sier han her, enda av sista versen i 4. kapitlet, da Nassuta sier, alle baskleidje, alt ilsen, alle vrei, alle ganger, alle hoa, vi er lengt fra tikk, og somleis alle ønskaper, vi er jo i tannsted. Gå kvart vi anna, miskonsom, så de fire djeva kvart øren, eins og god hever fire djive tikkon, og i Kristus. Og hatt er alt. Ja. Men stil til som lustar, takk for det er vimersingar til å give til hese sendingsene. Hjertelig takk. Du varst akkurat hva det mener vi. Og øysene øtl hinne som er vitse og kommer til August Nøye. Takk for samfellet. Det kan ikke beskrivas. Og så heter det her at øye et heim, at øye en kone, at øye bøtten og standa fire, akkurat som vi løser her i 4. Timotheusbrev, ja. Det er en veldig sikning Herren over. Hever lært i åkken oppleve og jøkna så lengt lov. Ja. Det må jeg bare si. Ja, helt visst, altså. Ja. At det er ikke vi til å gjøre at det ikke er rønter og alt det her av vennen og til man løser så kvart. Og jeg var ikke nære mennesker alltid, særlig at jeg arbeider som vi blir sånn en konfirikjøring som jeg. Så jag är öliga hastig av min naturliga sinnale och jag har fortalt av för ta i vitt hade Silver Britleip som för jag upp att tala Jan Nyström och han fortalte om hur jag kunde vara. Och alltså det går säger någon vi mer ordentligt. Det var akkurat som kallt just för att jag med att Jan Thomas Berg ända bara visst när och så säger han inte väl en där vår. Hvis Paul har sagt et annat som han tankte vi kom til å særstokken, så kom han og tog tvers om bakom og alt enda så en standande godt. Så ta det her vi miskon å finne miskon et eller annet, få en øy og finne miskon til hjelp og rettere tog. Ja. Og fire gjør først døren? Ja, få et her at så det skal det ikke være. Det var ikke. Det var bare noe som man ville få alle ut. Og minnes øyne at det var en som arbeidet her som kjøpte mal en gang av tog. Og så spurte jeg omkring henne hva hun dømte. Henne dømte på ferie. Dømte han ometerlig godt. 8 tar jeg ned i skånd. 8 tar jeg ned i skånd. Da skal det alt gjenge så kjøtt ferie. Og han tok bare alt selv for å få utvitte. Og skriver det nyer og så. Ja. Och det han säger att men det är så spännande nettopp att det här och i arbete att kunna försvära. Och inte kunna switcha människor som man vill gärna. Sälja somre alltså. Särskilt nu är klax så det räknar och alltså somren kunde vara så gav och väl ätna och så kunde det vara så misslyckat och missätna att man kan se för att det så är. Så är det väl löven, va? Ja. Ja, det. Så är det vi också alltså. Ja, Paul, kan du be en bön så vi kan? Ja, tack för så dålig låt och det sitt här och tack till Harry och John Annie till att
Hvis det näka som kan streifa och skära. Ja, det kan vara tidigt bort och inte för ut I lofterna till allt det. Som tog vi vunnit här vi till en äckman då det bara blå. Och vad det värst. Nej, ryker och middler och myskonsam. Vad det är gott att vara tog in. Det vill jag vet tror jag tacka därför. Och det är att locka kär och tog in hand som så gav vi också I samband med dessa tjänsterna. Och allan hatt och alla matar och lät att de liv och alla mina det är och I versen Herren. Så tar jag tek mig hem så det bara inte ur versen och nå in I dörrarna till toin. Herre, tack för allt och signa ötlockare kär och I Jesu namn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kom enda, og vi færre takka for jokken. Og vi det, som nevnte byrjanene, Anja Hansen, som teker opp og klipper og setter sammen, og Ronny Pettersson, som teker seg av å redigere ljøa, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og jeg må bare en av forlegget til at pastor Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube, og Iktus Sjånvarsp. Og her pastor han kommer så eisende vil ha lagt seg ut her, og han kommer eisende å sende av Kristelig Kringvarp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.